Ändå filma. Ja, nu filmar jag hennes rumpa. Gud vad schysst. Ja, det är ju jätteschysst. Ja, han också. Jagar och filmar det. Alla ute efter din rumpa. Precis. Och runt, och runt, och runt. Nu ser rumpa. De är ju så söta. Gud, Grayson är så försiktig med honom. Hej. Åh, hon lägger sig ner. Jättebra. Precis som var en rumpa. Bra, Grayson. Ja, det kan.